Tack för det. Ja, nu är det där vi att vara livor. Jag har varit här i Atlanta. Och det har varit AHA-värst. Särskilt har jag alltid stått till att sitta och vara utländska gäster. Det verkar som om man har varit rättliga imponerade i det här föregången. Så jag vant faktiskt att ta för en nyra rej på sin tur. Jag vant att komma ner. Jag sa på fem, det var helt otroligt. Jag sa, vad menar du? Ja, men alltså, jag skulle bara säga ordet fattigdom. Så begyndte halvdelen med det samme strik. Ja. Altså, det er utrolig handlingskraftige mennesker, det må jeg sige, altså, ja. Ja. Men altså, de har måske også en lille fordel med det der med fattigdom. Hvad mener du med det? Jamen, ved du, hvad deres minister hun hedder? Nej. Rige mor. Her kæver vi kanskje en fordel at ministeren tjokken er det rygge mamma til her. Eller rich mommy. Og et annet inntrykk som jeg øyne har finnet i løpet av det noen, det er alltid her vi Estiheimsmalen. Og nå er det her vi Estiheimsmalen. Hvor er det som skal ut at køyre til her og i versk? Og til jeg selvvandet omframt at det er oppgavet til her, så skulle tidsjon jo ut at bjerga heimen. Men jeg husker like åren til ferdig ut av stekka fatakradømme og hunkersnei. Så atle jeg like minna de kunne ha æsten i hinar oppgavene som ditt heva som lærer. Så det her er æsten viktig. Så hvordan er det at være lærer i UDA? Ja, men altså, hvis vi færer nøkker år rett til tøyna, vi prøver oss ikke å færa så forferdelig lengt, kanskje en halvtrus, 40 år rett til tøyna, så var uimynden av læreren jo kanskje hentan, ikke sant? Altså, ta hver man ikke bare lærere, ta hver man sånne dekner, og man var kanskje organister, og man var skriver i søknarstor, og hvis man ikke var søknarstor formhaver, og altså, og man hjelpte borgeren vi skriver, og fortjellig om vi-skifter, ikke sant? Altså, det var som man er ærlig da, ikke sant? Man er viring for, og han visste alt om ødel. Og for jeg nevner nekker Jørgen Tøyna, så er jo nekker lærere som Sumina Skjære, og Hans-Andreas Djurhus, ikke sant? Vi tar en standmynd av hånd, og noe for kjønlegger huset. Og første kvinnelige løkkmøver i førjen, det var jo en lærere, ikke sant? Og som bad, da fikk man jo ikke vite, hvis man møtte en lærere av en, så måtte man ikke ha hikket av høtten, eller hendre lomma, eller noe sånt. Altså, man har jo utrolig aviring for læreren da. Og læreren, han har jo ikke og medelige store avvirskene av lokal samfunnet. Læreren og idéa. Han er vel ikke så øyelig av avvirskene av lokal samfunnet. Nei, det er han ikke. Her kan man helt og si at ja, avvirskan, hon är kanske mera utifra och in nu, skjønnet. Och ta läraren firmötet till arbetet. Ja, men så var hetta ofta myndig som mötte honom, skjønnet. Nämligen som sa att du klarar att täcka emot i dagsens lärdöme, skjønnet. Och skolastånare, det var ju ofta inrättat i så löjs. Alltså man har ju bara näkker bor och stålar och en pult och en talva och en globus, that's it. Skjønnet. Og ta i tøyne, ta hjemme kanskje ikke noe nærmere vi diagnoser og alt det her. Og i det er vi mer vann ved at jeg har vært nærmere vi imenskene erbjørnene, som til dømme så har vært erbjørnene vi ommerksomme. Og hva er det man så gjør til det? Ja, men så er man ferdig innrettet stående og kanskje ikke mer så løs. Og nå er jeg ikke noen eksperter innenfor ommerksomme, men altså her er i hvert fall rykelig til alle sjanser, vil jeg ha sagt. Nå, men hvis vi venter nøsene og synder i møte, hva er de arbeidsoppgaver til å ha? Omframt at de nå skulle implementere ST-heimsmalene og innanfyllere følskereier og dannelse og utikere undervisning, så har de det øste nekker få av de arbeidsoppgaver som de skulle røde. Og
För jag nämnde några fåar, ja, men så kunde vi nämna att det gjorde att vi ska i Flockslagslå. Vi skulle bruka männande salar för att tycka det undervisning. Det här var ju läsning och innanför läsning här har vi ju fackliga läsning. Vi har enstäcklingar läsning, vi har upplästor, vi har böskar läsning. Och vi har pärläsning. Ja, så är det också med undervisning, jag vet inte hur det här är. Men det allra nyttjaste innanför undervisning, det är ju det som heter cooperative learning, jag känner det. Och det nyttjaste att du nyttjaste att det är the flipped classroom. Och det skulle ju också nämnas att det här var inklusion, till individualismen är ju att ha sett det. Det här var ytterligare relationsförläggare som det skulle fylla, några att det kunde ha ser undervisning, gärvakten ska passas att det inte är inne i tömmanen. Så det sätter skulden ska fyragas, jävla hunden är bara ett om hjörnet, och att det kunde kanske SSP eller AKT-lärare. Så skulle nämligen ju också lära kvua. Bärskattlarna vikar ner för framman, ävnesvikar ner rackraver, rottingar där över det kvönta, ränder där över det rackraver, så är det krautar lärargröjnar som sexuallärare och färslolärare och så framvägs. Och nu kan jag tycka om till sida kanske också nytt tajmon som flockstajme och lärargröjtajme och daltartajme. Och så är det också till fonder och sitta som ombojat i snimskån. Och så är det också något som heter PLF som är de professionella läringsfällskaper som är väldigt viktigt. Och föreläggarstånden ska ju passas, det handlar om flera råd. Och föräldrafonder är rakare om hjörnet och prövtögan och skoj. Det är ju bara sådant ivskåsorska som det ju också skulle passa. Och så är det kanske också så helt att vi släpper och snart lär jag till kommission. Så här till bara för att jag nämner några få. Alltså... Jag har en arbetsökning som till östen skulle minnas lära röka. Och... Hvis vi färdas inte närre in och omkring av oss här, Eva, vi kunde täcka... Eva, till döms undervisning. Som visst en är en pastor av tyckare, ja, arbetar ju. Och bara här skulle till östen färda ner i punkt och pricko. Kusso tid undervisar, kjennet. Her er det nægast møyder en årsatlan. Ja. Men det er ikke bare årsatlan. Det er årsatlan floksin, så er det også møyder årsatlan for hver lærergrøyna, hver en floksstøyde undervisar, som også skal ettermiddags fører for omare. Og i sommerføren skal en årsatlan også gjøres for den øyestekke nærmengen, og så skal de gjøre en vik og atlan for hver vik, og tema helst være samstarv vi tykker er flokstøyme. Og kusso skriver til så hese årsatlanene. Ja, men hon ska ju argumenteras och är nyur, alltså nagrönliga i punkt och prick och inför tycker jag Lashlo här tid skulle argumentera positivt brukar chatten och öche och uiskojtes öche och förelägga mal och stöjes föreläggar. Herra min Jesus, alltså. Ja, och så är det en läggare som heter facklig föreläggar. Och att det här är ett här en hemma för sig. Jag kommer att till det om man har lust att löta. Men vi måste lycka fortsätta ögisen här som heter undervisning kvart i skolan. Jag tittar just om årsatlan. Ja, men så är det näka som heter en virksamhetsatlan. Ja. Och henne får till från lösslene. Och i henne ständer att den har grönliga ner i tojman. Hvordan jeg var tøymer til skulle å bruke på å være gærvakt, eller hvordan jeg var til å bruke på etterutbygging, eller hvordan jeg til å bruke til å implementere ST-heimsmål i kjennet. Altså nye og i tøymer. Og til tikkum, så har jeg tid 1800 tøymer jeg har gått vi. Og tid er ikke som øren og større, hvis man fører sin tur i vi tøy, så er det helt kjipt tid i røsk. Altså arbeid i vi, nei. Så er det nega som er et lønnerbrot. Ja. God nøye to med hvis de færre på om. Ja. Nei. God nøye to med navn. Det var ærtelig. Hvis kunne du være vidt jævlig hun han, jeg har ikke helt flere tøymer etter det. Det var bare ærtelig. Og jeg husker bare, altså, hvert annet starv i verene hever en av sånne virksomhetsatlan her man fer nyur og i tøyman at forsker i hvordan jeg var tøymer til bruket til liten datt. Og jeg spør om hvis man endelig skal være sånne grønlig, så er det faktisk ikke ting som mangler i en virksomhetsatlan. Skjønner jeg? Ja, men altså, jeg kan nevne noen faen sånne vanlige dømer som man hever av ødelen arbeidsplassen. Altså, vi skulle ha ødelen vis. Skjønner jeg? Ja, men hvordan stender det til ikke virksomhetsatlanene?
Men alltså 20 minuter det är ganska allmänt man brukar ta i en arbetsvecka på 5 dagar. Det har 40 arbetsveckor det där vet trus för att man så kommer upp på 30 timmar. Sen har arbetsvecka det sitter kommande. Ja men alltså hävdar vi i virksomhetsatlanden hvis vi ändå skulle ha öll vi. Ha? Det är en sån ting, ja men alltså öll vi snurr jag knas lugna postal eller lugna hitta Facebook. Alltså 20 minuter om dagen, det blir kött till tjej som står i mig om alla. Ha? Sådana vanliga ting, det kan gå just nu att dricka kaffe, smaltalk, att vara stolar för när den kommer till dagen, det känner jag inte. Hvis du tänker hungersnä i gärvakt så tar jag särskola och fattar dem, alltså. Tre minuter, fem dagar vikna, fjärde veckor, 100 timmar, bom, alltså. Och så kommer det som kanske fär vi allar mest tror jag det kan som inte ständigt nyskriva kvarsynägar årsatlan eller virksomhetsatlan eller näka. Och det är det som öjter att ta sig vid föräldrar i telefonen, känna ut. Och så lyckas jag ha den här föräldrafonten i kult, det är inte mycket lägre, känna ut. Här tid lyckas skulle ta sig om glutentropelöjkar och as tvast där man ständer hickne i märts och ja jag så är ni så mer han nu gluten soup like as ja när hooks up bärs du kunde haft dig hoa nu att du är hemstä där och säga det vi gör det där alltså 30 minuter till tar vi sätta lockt och till 800 timmar akkurat som att det här är bara fyra vanliga ting jag menar så det här lägger upp i 300 timmar så jag satta pastor av alla virksomhetsatlanden. Men vad har du i? Men alltså, hur sa virksomhetsatlan ut för? Ta värde inte några som äter virksomhetsatlan. Ta fäxt och schema. Gör så väl. Lär dig att läsa, skriva och rockna. Och kanske fjörde solmar åtta nät. Och hvis det inte då att det är så bänkat dit och ut där, inte där sitter, här är en linjal, gör så väl. Vi sitter som ett arka och ett nå. Ta det. Det var smart det, och hvis det är dumpa så gick det flasch någon mat, känner du? Schema inte att tycka om det, så jag kanske bara såldes ut i det. Jag vet inte, det är ganska mera ivrig det som ser såldes ut. Pohe. Ja, men för jag kommer att och sen till årsattlanda är en intervju i dag, Jan Näka som är faklig föreläggare. Och jag granskar sin drösen och det är rättliga avhåverst kvart bära er i ötlingsnivet. Du tar den ägaren som har en nomsattlan, känner du? Ja, hos jag. Och jag fann till dömes nomsattlanerna framför i annan flock. Och det är intressant att läsna över, det man ju säga. Hette här är det som en närmare som är 8 år ska då att nå 2 år. Och hvis vi tar och stömer här ständer, vad ska man då? Ja, men man ska då är att bruka kroppsmål och rötta samskifta vi. Alltså nu har jag inte själv varit nog som jag var i skola och jag har mitt land varit i kjönliga skola i England i 3 år här. Vi skulle då lära att bruka kroppsmål och rötta samskifta vi. Och det är spärs man säger det. Så jag har alltid att här är öliga flotta sätta till till ett 8 år gammalt barn tält. Kan ska bjöa dem nästa för att lägga sig framlöna. Kan ständra annars säger, jag är röstning ett annat intressant. Ett barn ska då att sätta år av äckna känslor och huxans. Men alltså, kussen äck vid artikeln har vi inte en märka hemma. Vi är akkurat här som tror på det. Ha! Alltså, jag behöver att du säger vad du följer. Alltså, hur ringt kan det vara? Alltså, bötterna kommer i öronflasket då och då. Herregud, alltså. Vaxen med av. Du ska. Sätta åra äkta känslor och huxa med oss herre i mån Jesus, alltså. Men nej, nej.
Hatta domen når man går grønne flasj. Ja. Men för jag kommer till som är ordentligt intressant. Så ständer eisen här nyast. Och fylk nu väl vi. En nämningur i öreflotje. Han ska doa under det hela jag mal någon. Att nöjta malet som vita när bera och som mil i lösn av tropelögon och i underallt. Alltså, vad är det du skriver detta? Är det fake news eller? Alltså, jag pratar kalla det, alltså, bara år vita när bära. Det finns inte en gång till åra börsen. Nej? Men hvis man är 8 år, så är det att skoppa tog innan man blir vita när bära. Och så mil i lösna, tro på lajkon och i underhållet. Alltså, allt är affär ut och snäcka allt det vi hungersnä i fatakartöver, men... Hatta borde kanske bli mal när man har åtjan, jag vet. Men... Men alltså, jag måste för att kan det här. Jag också heter kanske passa. Så det som jag gör det. Det här är att jag för nian, simpelthen nian av skolan Lökmanabreit. Och gör en kanning i öronflotje för att veta om nämningar i öronflotje välja fylltjus är en omsatt land. Prova hicka er. Hur ser öjta till på en? Anna, Lia. Och hur gamla är det tid? Tjej, 8. Hur så nöjta tid malet som vita när bära och som nyen i lösna tropelögon och jontralde? Det nöjde det gott. Supersvär. Gott svär. Skiltet du spår inte? Nice. Ja. Säg vacker. Ja, du säger vad det är gott. Ja. Ja, okej. Ja, men det är resten finnast. Ante ska man börja gita. Så det kan man ganska bli. Han är ganska det bästa svär jag gör. Jag har inte sagt nej. Nu har vi så Frank och Bjarm och Tjamar. Hej till mig. Hur ska man lära tid? Nej, det var. Det som är, det är att jag har lyssnat Nomsatlan för annan flokstid. Och jag har spurs nämningarna här, jag sitter ut för att du som en nämningar ska doa innan jag får tala om alla och skriva om alla. Och jag må inrömma att det är så att jag sitter som kanus. Så nu har jag spela läraren i flokstid. Vad det betyder. Du är här ständer. Att en nämningar ska doa om du talar om alla. Att nöjta målet som vita när bära och som mil i lösn av trobolagen och i underhållet. Kan man mena sig det vi? Ja. Ja. Men det är dags lite. Det här är allt för flukt och jag håller att man ska bara säga att du ska lära dig samskifta av genställning och byta med människor och en stöj så att chilla på någon. Det är det som egna sätts för. Ja, men är man så nog helt och för att få fäder i lösningen för att vara visning. Du kan få dröja och akvärt detta mest. Ja, allt det som vi gjort är inte sant i öronflotchen. Allt det som man ska då när man vill 2 år skulle. Allt också konkret kan man säga. Ja. Allt det dåliga konkret. Ja. Allt det sen du flugbana. Kanske sen du underförstår. Ja.
jeg bor da landstorskvinna i Mettamallon. Jeg vi fer vi å finne det av hvert namsatlanen for annan flokk mest. Du her stender under annan flokkstid at en nærmengur han skal doa under det tale av malen at lyta malet som vitan arbeider og som mil og løsjen av troppene kommer uundrat. Hva mest er det der? Vitan arbeider, det mest er det at du brukar ditt mål til å bære vitanene oppe vid. Men til eisene mye til at bære ditt vitan vujer til ånger, altså samskjøtta vi. Og ikke minst det her som fører noe det som er til å løse trobleikar og til underhold og annet, at du klarer å lytte deg opp fra bære ha stedfest denne vitan til eisene kunne bruke den og at, ja, formidlene vi gjør det i mer elegant, vil jeg sagt, formet som det jo er til å løse troblikere, bruke sine vitene konstruktivt eller å underholde til ungfolk eller bare fortelle viktigheter som vi gjør til øyelige. Man skal være rettelig intelligente for å mene det. Ah, ok. Så det hattet det mest. Så fikk vi til på det, Reina. Takk for det, Rikmar. Selv takk. Alltså vi som har varit vikarier, vi känner det. Man är utskyddad kanske för att man är inne i klassen så tar man mycket hjälp. Men så minns det sonen, han är inte så mycket hjälp till vår smartrombo. Han förtalte så mycket hjälp att börja för. Han fläckte akkurat att han är kvar för det. Så tar vi redan ner. Mamma, mamma, kan du måla den där lampen och en fransbläge? En motorcykel. Ah, han var så fläckt! Han var lyckad med att jag tyckte in och var inte kyrkt i alla. Och han helt enkelt var bara så stortligt. Lampe, hva? Ja, så finner vi svære på hatt av omkjennan. Det ønsken ivi om at det vera høykrøv sett til tikkun som lærere. Og nå har vi nevnt Ølenek at de formelige krøvene som tidaktelig skulle luka. Men hvis vi tidligere sin det borste fra Nomsatlanon og Funton og Faklin og Førløygon, så skulle tidligere også møte hvem det til arbeids mentalt og personlig velfyr. Og nek ved ikke om de skulle kanskje møte om de 100 nærmere kjøkken enn det, og det ikke bare som man sier det. Og det kanskje akkurat her som jeg halte at han tydninger mest i passene er at ikke arbeid liker. Det her at møte bøttene her som de er. At ødelse bøttene som har vært tørv av å bli møtt og satt. Så jeg trykker på at ta bøtt føler seg møtt og satt. Ta kommer andre ting som til dømes trivnaver og tryggløg. Og ta trivnaver og tryggløg kommer. Så trykker vi at ting som til faglig forelagene, eller undervisning, eller ST-hømsmål, følgere i dannelse. Ta kommer sånne ting, ofte synes det lettere, eller ångtøy av seg selv. Så jeg vil øsne som vanlige borgere, gjerne si at tikkum takk for det mekknar arbeidet som de gjør kvönte. Jag har alltid tittat uppe på en helt extrema vidkänning. Och jag har stora viring för tyckare starv. Jag vill gärna dedikera den här sista filmen till Tikkon. Han snurr sig ösne om akkurat det här är att möta nämningen här som han är. Och detta brottet har snurr sig om en drång i Ånglande som häver näkare stämmetroblaggar och läraren till honom Mr. Burton. Han teker han tilsyn, og han har finnet et hoskott som han ser i en film og prøver det av, til en overraskende virkne som faktisk brøyter Lurekjøsen Drønnsen om. For i alt. Bror Hickey. Hallo. Ja, Douglas. Musharraf has had a severe stammer since childhood. On top of his English lessons, Mr. Burton is giving Musharraf extra help outside the class. Today, he wants to talk to him about an important part of his English GCSE, the speaking exam.
If I give you something to read out. No, yeah. Okay, I am your audience. Okay. Tap it out as much as you need. Sing it if you need to. Can we, right, one thing, and it's only because I watched The King's Speech quite recently, all right? Okay. One thing he does, right, when the, because it's a very similar thing to you, in that he just can't get the words out. But what, one thing he does do is he makes him listen to some music, right? And then when he's listening to the music, gets him to do it again. Okay. Yeah? Okay, that's right. Go for it. One, two, three. That I own this is the same moment when the trees unloose their soft arm from around you, the birds take back their language, the cliffs... Fissure. The cliffs fissure and collapse, the air moves back from you like a wave and you can't breathe. Bloody hell. That's insane. Yes, sir. Come on. I want to thank you. I want to thank you today for letting me speak in front of all of you. I want to especially thank Mr. Burton for helping me overcome my stammer. I really want to thank you all for listening, and I hope the best for all of you. To all my fellow students and teachers. Hatta var en lärare som bara hej sen en film. Här det var en konkurs som stämmer ut runt och när vi en tonlodge. Och i Huxberg hade här hatta man vara hemsens bästa känsla som en lärare. Och i Huxberg bara visa det knatta och kanske kunde hatta vara sin edgeande till att hit att förra till arbetsmorgon till tickare. Fantastisk och bödd. Och hända ner avmyndning om att detta människasliga, detta möte med tikkon och dessa lilla människorna som är så omätliga viktigt. Inch tikkon, allt det bästa fram i vår. Tack för mig. Till att